Tjena, tjena, bakhoppare. Välkommen till ett helt nytt avsnitt utav Eurotruck Simulator på min kanal. Jajamensan, och idag ska vi äntligen lägga ner lite tid och energi på att uppdatera våran lastbil. För den, vi har pratat i många avsnitt om att vi ska köpa en motor, men nu är det äntligen dags. Så, hur det går idag, det får ni se. Glöm att trycka på hela knappen, dela, prenumerera och skicka ner i beskrivningen. Så när det förändras, så kör vi igång. Jajamensan, så vi trycker på köra, för jag står faktiskt redan i en verkstad. Jag är redan förberedd. Så vi trycker in här och sen ska vi in på lastbilsinställningar. Och nu jädrar, äntligen ska vi förhoppningsvis få en bättre motor. Vi kan uppgradera jättelite. Ja, vi måste upp till nivå 10 för att uppgradera mera. Mm. Men ja, vi kör på den här då. Det är 80 000 spänn. Ja, växellåda har vi redan, the best of the best, verkar som. Yes. Inredning, vi ska lägga ner lite tid och energi på den här. Ska vi se, har jag någon schysst så här livery eller någonting? För den ser ju så jädra stel ut nu. Vi skickar på något här. Något sånt här fräsigt och gör den lite grön. Vänta, varför blir den inte... Vänta, vilken nyans är det som... Där har vi det här. Jag tänker om vi smackar på... Okej, det har varit väldigt grönt. Det har varit väldigt grönt. Så grön lastbil ska vi inte ha. Men jag tänker om vi kanske försöker göra den lite roligare. För just nu så är ju liveryn helt stel. Just nu så ja, ser den ganska plain ut. Och det är ju inte så där jätteroligt. Vi kanske ska köra Vabis och sen... Nej, jag tror faktiskt alltså... För jag vill ju ha den grön, men finns inte den möjligheten så kan vi inte ta det. Svårare så är det ju faktiskt inte. Men vi provar nog här. Det här såg ganska fläskigt ut tycker jag. Jag tycker det här såg bra ut. Tycker jag faktiskt. Någonting sånt där kanske. Ja, jag diggar det där. Nu ska vi smaka på lite mer lampor också. Eller nej, vi har ju en fet LED-ramp. Vad är det här? Highbar? Ah, alltså jag har så mycket mod som jag inte ens vet vad det är för någonting. Vi snackar hit en ny Michelin-docka där, för den hamnade lite långt in. Är det inte? Vart är det jag har? Vart sitter LED-baren? Jag vet inte, men vi har den i alla fall. Det är huvudsaken. Låste upp lite nya grejer här vet du. Det här bidrar med så mycket tycker jag. Lite färg där. 353 000. Vi har 402 000. Vi kan inte bränna mer pengar. Kan vi inte göra. Vi kör på det här. Inte bränna allt för mycket pengar. Vi måste ha lite kapital kvar så vi kan betala av våra lån som vi har tagit in-game. Nu ska vi titta här. Vi ska titta här om det finns några schyssta jobb här. Så det är arbetsmarknad. Lastmarknad är vi ska in på. Vi ser här om det är arbetsmarknad. Lastmarknad. Finns det några schyssta? Vi är i Kotka i Vinland. 130 000 för att köra ner till Arnsburg. Med leksaker, 9 ton. Det här känns potentiellt faktiskt. Det är inte mycket, alltså det är inte lång distans, men det är mycket pengar. Så vi kör på det här. Ska vi se här, där. Så vi rullar mot och ser om vi hinner hämta 27 minuter till destinationen. Så förhoppningsvis hinner vi hämta godset innan tiden tar slut. För det är ju liksom tidsbaserat. Nu åker vi helt utan lampor här märker jag. Varför får jag inte igång? Oj, ska inte helljus på. Där har vi nog rätt ljusläge, tror jag. Där, ja. Nej, vi får se om vi hinner innan tiden tar slut. Med tanke på att godset är ju liksom tidsbaserat. Det finns inte hur länge som helst. Vi måste ta det relativt lugnt, men ändå köra lite som idioter som vi brukar göra. Japp. Och då kör vi med min Mosa R5 som vanligt. Jajamensan, min vackra Mosa-ratt. Japp. Alltså, ja. Då brummar vi mot våran destination och sen ska vi vidare ner förbi Estland och det här kommer bli. Nu kör vi för fort här också. Sa jag att vi skulle köra lite som idioter men ändå inte. Det gör vi också. Det är vi duktiga på. Det är väl ungefär vad min specialitet är. Köra lite som en idiot men ändå inte. Japp. Så rullar vi. That's the way the cookie crumbles. Som Jim Carrey säger i Bruce den allsmäktige. Kör vi. Och klockan är 3 så... Men satan, jag ska köra för fort hela tiden. Klockan är 3 så vi borde tekniskt sett få lite dagtidskörning idag. Det hade ju varit guld. För jag tycker inte om att köra när det är natt. Det blir så jädra dysters. Man blir så trött. Sitter och halvsover halva trippen. Japp. Vi svänger ner här. Inte för fort för vi vill inte hålla på... Välta innan vi ens har kommit fram till godset. Behöver vi inte blinka längre där. Nu kör vi jävligt för fort här. Skitsamma. Jag vill hinna hämta det där för det var 130 spänn för
inte långt alls. Och det är såna guldkorn som man vill hinna plocka. Jaha, nu vart 80. Bara för att jag ligger i farthållaren och då ändrar den hastighet. Good job, my friend. Good job. Nej, men jag tycker den har varit lite halvfet med den här liveryn. Det har varit lite så här Carlsberg-feeling på den. Vart det? Är inte det guld och grön? Guld och gröna skogar. Är inte Carlsberg det? Jag har för mig det. Jag gjorde indirekt alltså en Carlsberg-lastbil. Japp. Det kommer bli guld. Det är guld. Nej, men det är kul med lite ny design på den, för den var så jädra stel innan. Och nästa grej som vi kommer lägga pengar på är förhoppningsvis, om vi når level 10, så blir det ännu en motoruppgradering. Blir det inte det, nu är vi bring här, så ska vi designa släpet lite, för det är riktigt tråkigt. Skulle gärna vilja få in lite guld och grönt på den också. Då får vi se här om jag hann innan jobbet försvann. Oj, jädra vad vi bromsar. Men jag märker i alla fall att den accelererar lite bättre sen vi böt motor. Är bomen uppe eller? Jag tror inte det här är rätt. Nej, det är nästa. Det är nästa. Bra, försöker köra in där bomen. Inte ens går upp. Det är ju dunder att göra det. Det är ju det mest intelligenta man kan göra. Not really. Nu ska vi se. Hoppas det finns kvar, hoppas det finns kvar. Lastmarknad. Jadå! 130 000. Acceptera. Daxera. Backa in där. Tror ni på riktigt att jag skulle göra det? Inte min kopp of te som ni vet. Backa är... Det är min största ärkefin. Jag såg det med någon som häromdagen, någon som skickade en video på TikTok med någon som backade på Eurotrack. Det kändes, jag vet inte om jag skulle ta det som ett hån eller att jag skulle se att den personen var väldigt skillad. I don't know. Det var någon som skickade det i alla fall. Någon som backade med tandemsläp. Det är bra jobbat enligt mig. Alltså jag vet, det är många utav er tycker att det är pissenkelt, men jag... Nope. Not my cup of tea. Och vi ska åka båt, det är därför det står att tiden är så jävla lång. Men då kan vi göra så här, boom, boom. Behöver inte ha den där längre. Då kör vi. Och som sagt, vi är ute på morgonkvisten. Det är nice. Ute på morgon. Jag tror klockan är lika mycket in-game som den är IRL för mig. Nej, den är inte 4 här. Men klockan är 8 för mig. Jag spelar in det här. Det kunde varit lika mycket. Ska vi se här. Ska vi svänga. Rullar vi mot Estland. Det känns som att... Jag ska flytta pedalen lite här. Så. Det känns som att den där ön som vi ska till typ tillhör Estland. På något sätt. 30. Byggarbeten vet du. Nu ska man respektera. Inte för att jag ligger i 30, men nästan. Ligger 35. Och så trycker vi på. Brum, brum. Vad är det som vi kan göra en felfri? Vad konstigt ljus det var på kronorna och poppisarna. Har du? Jag har inte fått den här. Jag laddade det här med mods som skulle ha lysande poppis och allt sånt där. Där till. Jag har inte fått det att funka. Så fort jag använder det så kraschar spelet. Fett irriterande här. Det är säkert fel mod load order som det brukar vara i den spelet. Det brukar vara typ standard. Man lägger allting i fel mod load order. Så är det så att för er som har problem med att vissa mods kraschar och så, kolla så att ni har lagt det rätt när ni har lagt in det i spelet. Det är inte bara att lägga in det i Eurotrack, utan du måste lägga in det i rätt ordning. Jättenoggrant. Nej, men det stod ju som sagt att den här trippen skulle ta 10 timmar i gametid, men det var just för att vi ska åka båt. Jag tror att vi ska åka båt 2 gånger. Och det drar ju tid så in i Norden. Det är skönt att sitta och luta sig på armstöden på stolen. Och jädra, nu trycker vi på här. Men ja, jag känner en viss skillnad som vi uppgraderar motorn, det gör jag. Förhoppningsvis kan vi ju få upp en tillräckligt bra motor för att kunna köra tungt lass så småningom.
gjorde det är... Jädra vad han motorbromsade. Det är inkomstbringande. Att köra brett och tungt läst. Heavy. Vill bort vad den DLC:n heter. Heavy. Ja, jag vet fan. Den är grym i alla fall. Den bidrar med mycket mer ekonomi. Så det jag älskar när man kör med... Återigen, nu tänker jag avguda den här ratten. Är när man kör med motorassistans. För jag gör det i Eurotruck när jag kör med den här ratten. För det känns så jävla nice. Det vibrerar i ratten efter motorn när man accelererar. Som det gör i IRL. Eller jag vet inte, jag kan inte yttra mig. Jag kör inte lastbil i verkligheten och har aldrig gjort heller. Och kommer nog aldrig göra det. Men jag kan ju föreställa mig. Jag vet ju hur en V8 känns i alla fall. Fast vi har ingen V8 i den här. Men i alla fall. Jag längtar tills jag kan stoppa i en V8 i den här. Tror inte jag det. För jag ska ha jävligt feta ljud då. Och... Som ni hör så är ljudet ganska plain i min lastbil. Pretty plain. För jag har ju en V8 soundmod. Så att det bara mullrar. Så det låter fett mys. Jupp, jupp, jupp. Det är kul att vi börjar komma någon vart i våran lilla resa i Eurotruck. Vi är uppe i level 8 nu. Som sagt, level 10, då kan jag stoppa in en ännu starkare mot. Så vi borde komma upp i alla fall ekonomi så att vi har råd att uppgradera när vi väl når det. Borde vi, tekniskt. Ser ut som att videon nästan laggar lite. Det är säkert bara en illusion. Jävla mysigt det här. Vad länge sedan jag körde Eurotruck nu. Jag har varit sjuk i 2 veckors tid. För er som undrar vart jag har hållit hus. Och legat med grov jädra migrän. Och efter typ en vecka så började mitt ena höger öga. Alltså jag såg ingenting. Det sved i alla ansikten. Så jag mådde piss. Så därför har jag varit bort i 2 veckor. Jag har varit sjuk. Men det roliga, det brukar bli så för mig när vår och höst kommer. På sommar- och vinterhalvåret, det är då jag mår som bäst. Sen bara vår och höst och bara kraschar mitt mående helt. Speciellt på grund av migrän. För er som inte vet vad migrän är, så är det en väldigt grov huvudvärk som lägger sig runt tinningområdet och man blir typ illamående och ser inte ett piss. Skitkul! Alla har inte det. Vissa har otur och föds med den helvetes effekten. Ja, alltså vi lade till typ 50 hästkrafter, men nog fan är den piggar. Skulle jag påstå. Vi lade inte till mycket effekt, men nog ger det. Det gör det. Snart har vi även nästa 1.47 tror jag vi har. Snart, det är open beta nu. Kanske skulle göra en video när jag testar det lite. Se. Men... Snart nästa uppdatering. Jag har inte riktigt kollat patchnotesen på vad som kommer i 1.47. Jag tror det är 1.47, jag kan nog jävligt fel. Men nästa uppgradering i alla fall. Utav Eurotruck. Blir kul. Det är alltid kul när det kommer uppdateringar. För det är alltid någon så här... Det är någonting som Eurotruck har gjort jävligt bra. Till varje uppdatering så kommer det någonting stort. Det är inte så att de bara gör en liten uppdatering. Utan det kommer oftast... Något väldigt bidragande till spelets realism. Det är så jävla nice. It's very nice. Och jag såg någonting mer sjukt. Vi har typ bara 500 prenumeranter kvar till 50 000. Och det är också helt sjukt. Även fast jag varit sjuk så har ni fortfarande liksom dedikerat tid. Eller att titta på gamla videos och prenumerera och hejfadrutarna och sådär. Och det är jävligt roligt. Det är jävligt nice. Så vi har typ 500 prenumeranter kvar till 50 000. Alltså det är... Ja. Jag började min YouTube-resa för 11 år sedan. Det är lång tid. Då kanske många ute vet enkelt varför hör inte mer prenumeranter på så länge. För jag är så jävla on och off. Det är lite sån jag är. Jag går i så här maniska perioder att... det är ju på grund av min OCD, min diagnos. Så kan det vara så här att jag är jättehypad för någonting. Nu jävlar tjuttar vi 100% och sen bara... Pff. Det är därför jag inte får mer prenumeranter.
Men det är generellt inte mitt driv. Mitt driv är att jag tycker det är så jävla kul att hålla på med. Men YouTube, annars hade jag ju slutat för länge sedan. Jag höll på att sluta där förra sommaren, tror jag var. Men jag kände att det är något som saknas. Om ni tänker att ni har hållit på med någonting i så många år och sen bara ska sluta med det. Nej, det går inte. Det går icke. Gör det inte. Hur långt tryckte jag på fel knappar? Jag vet inte ens vad jag bindat på den. Jag tror inte ens jag bindat någonting. 7:33, jag vet inte när båten kommer. Och sen är det väldigt många som fortfarande vill att jag ska göra Fribergs lastbil. Jag hittar ingen bra. Jag vill ha en liksom sån där, en 3D-modell. Där det legit står kossor i ett släp. Men jag hittar bara den här som är jätte, som är målad liksom. Jag tycker inte de ser så bra ut. Eller om det är någon som vet vart man kan få tag i en, i en bra Friberg lastbil som inte bara är liksom ett skin utan faktiskt är en legit 3D-modell, skriv det så försöker jag lösa det. Men än så länge så har jag personligen inte hittat någon som jag tycker är bra. Oj, oj. Nu ska vi... Det här har varit jobbigt. Det här har varit jobbigt. Oj, oj. Ber om ursäkt ni som kommer bakom mig. Sorry. My bad. Vi fick ingen böter i alla fall. Det är huvudsaken. Jaja, inte lätt det här. Nej, huvudsaken är att vi inte fick någon bot. Är det 60? Vill vi inte välta här, så jag tänker ta det lite lugnt. Jag har varken tid eller råd till att välta. Nope. Det känns som att, nu ska jag inte jinxa någonting här, men det känns som att det är väldigt lite trafik här i Finland. Jag tar tillbaka det just så. Gör jag. Tack så mycket, bugar och bockar du som ligger bakom mig. Det där uppskattas. Tummen upp. Thumbs up. Och jag måste börja livestreama. Men grejen är att jag har inte tid till det. Men det är många som vill se typ Eurotruck livestreams och sånt. Men jag har aldrig tid till att streama. Men jag önskar att jag hade det. För det är jävligt roligt. Och det är ett annat sätt att integrera med er som tittar. Men det finns liksom ingen tid. Då kanske ni tänker, vad gör du som är så jävla viktigt? Jo, jag har faktiskt ett liv utanför YouTube också. Man kan inte tro det, men så är det. Jag vill spendera väldigt mycket tid med min sambo. För hon är borta och jobbar på dagarna. Och när hon kommer hem, då vill jag liksom umgås. Vill kolla på film och bara äta mat och ha det gött. Men ja... Och den är röd med Schallas bil här. Ja då. Oh, här är 80 och jag bara trycker på med den här gamla... Gamla Scanian. Inte för att det är en gammal Scania, men... I alla fall. Verkar vi komma in i någon... Är det Helsingfors vi är i nu kanske? Jag har inte hållit så mycket koll. Jag tar tillbaka det där med att det inte var så mycket trafik här i Finland. Ja. Jag tar tillbaka den lilla detaljen som vi... Som jag kan och sagt. 6 timmar. Det är som att båten... Ja, precis. Båten är här. Ja. Eller ja, båten är inte... Här fysiskt, utan det är härifrån vi ska åka båt. Och vi är i Helsingfors, precis. Helsing. Det låter typ som man, inte för att håna Finland eller någonting sånt, men det låter som att man säger helvetes sink, vilket är disco typ. Jaha. Vi står här i 20 minuter. Frågan är, ska jag köra en fuling? Vi har inte tid att stå här hur länge som helst. Oj. Jag tror att det började lagga. Jag återtyckte inte om Finland. Jag tänkte om vi skulle köra fuling och köra om på insidan. Jag ser nu att det hade inte varit något bra, för det var en skyltjävel där.
Ska vi egentligen byta fil här? Jag får inte svänga vänster här egentligen. Men jag kommer göra det ändå. Ligger liksom fel fil. Men hoppningsvis kommer vi lyckas bra ändå. För det är två filer där framme. Så planerar vi det här rätt. Så ska det här inte gå åt helvete. Okej, då ska vi se om vi kan lyckas med det här. Det är tvåfiligt. Planerar vi det här rätt så går det bra. Så det får man inte göra. Jag hade inte så mycket till val. Jag planerade inte min körning så det är super. Än så länge har det gått bra. Inga böter, inga krockar, ingenting sånt. Så peppa peppa ta i trä. Och jag tror till och med att min lastbil ligger på 100%. Ja då. Nu har jag jinxat lagom. Jag har inte fått någon böter. Vi har inte krockat. Så peppar, peppar, ta i... Fan, jag har plåtbord. Jag har inget till det här. Jo, här, min hutch. Som står under mitt bord. Ja. Försöker trycka oss ut här. Jag har jinxat, så nu kommer det komma en bil i 300 blås och krocka in i oss. För jag orkar aldrig titta. Nej. Gick bra. Vad fan vad det skulle vara rött och grönt och blått och rosa här då. Fet lastbil framför oss. Någonting som jag önskar att Eurotruck, jag har säkert pratat om det här förut, är att de skulle göra så bottarnas lastbil också kan vara stylade på ett eller annat sätt. Just nu ser alla bottlastbilar helt plain. Det hade varit lite coolt faktiskt om man kunde möta lite stylade lastbilar. Typ om du liksom lägger in, ja men ska vi ta Malmberg i lastbilen, då ska även bottar kunna ha det skinnet. I och för sig, det är ju till bottarnas, eller moddarnas uppgift att fixa det här. I och för sig, när man tänker efter, det är väl kanske inte Eurotruck som ska fixa så att lastbilar som man lägger in, ja. Jag vet inte vad jag snackar om egentligen. Jag skulle behöva byta fil, tror jag. Det är bra det där. Precis, mot Tallinn. Ska vi. Han bromsar framför då. Men viss skillnad känner vi faktiskt efter motoruppdatering. Det vart det lite fräschare också med. Jag vet inte vad jag gör. Lite fräschare vart det med lacken också. Jag har en helt grön lastbil, det blir så jädra plain. Och det tycker vi inte om. Tryck E för att... Varför ska jag stänga? Vadå? Snackar de? Snackar de? Jag ska inte stänga av någon lastbil här inte. Nu kör jag för fort här inne, men... Jag är cool nog att inte få böter. Nej. Ska vi inte jinxa här inte? Jag tror inte jag behöver blinka här egentligen, men... Slår vi jordens U-sväng här? Jaha, vi skulle på den här sidan. Tänkte att jag behövde göra en tvärjädra U-sväng, men... Så var inte fallet, som jag brukar säga. Så. Då åker vi till Estland. Fan, det är mycket kvar. Jag tänkte inte att det var en så lång rutt. Men vi får ju 130 000 så det är ju så jädra värt det. Så jädra värt att göra det. Många undrar ofta att kunde få så mycket för dina jobb. Jo, grejen är att jag får... Nu vet jag inte hur jag kör det här. Det här var ju inte korrekt för 5 öre.
Jag får inte mer än vad jag brukar få, utan jag har ändrat till... Jag kör ju mot trafik och fan och helvete, jag vet inte fan vad jag håller på med. Jag får inte mer än vad man brukar få. Det enda är att jag har ändrat till kronor. Så jag vet inte hur jag kör nu. Jag ändrar till kronor istället för euro, som det är original i det här spelet. Det gör du inne på spelinställningar. Så nej, jag får inte mer pengar än man brukar få. För er som tror att ni får typ så här 10 000, fast egentligen så får ni 10 000 euro, vilket blir typ 100 000 kronor. Det är faktiskt en ganska vanlig fråga som dyker upp. Hur kan du få se att det är mycket pengar? Jag får inte mer än man brukar få. Inte välta här. Inte krocka heller för den delen. Ja, det är grönt, det är grönt. Fortsätt köra. Fan. Jag kommer en bra bit på vägen. Hur långt är det kvar? Det är väl en till båt? Ja, precis. För jag vet exakt vart är vi. Vart är vi ska, men... Det blir säkert bra. Ska inte korsa hans väg här. De blir så bittra då. Lägger oss rätt här. Kom igen då, gasa. Gasa, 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 gasa. Ja då. Inte välta. Wow. Hör du? Busbära. Det höll på att gå illa. Men det gjorde inte. Fan, jag vill byta fil. Nu. Trodde jag, ja. Jag sitter och svänger än. Vi tar chansen nästa gång. Nu kanske. Nej. Den blir precis här bredvid. Men om han bakom mig kunde typ ge mig en liten lucka, men nej. Nu. Där ja. Stressigt värre. Oj oj. Kör vi för fort? Jag blev lite gasglad när vi böt motor. Blev lite väl optimistisk på min gaspedal. Oj. Frågan, vi lär ju åka ifrån Tallinn. Eller så ska vi bara åka båt någon annanstans i Tallinn. Jag vet fan. I don't know. Jag trodde den här rutten skulle vara kort. Fast i och för sig, jag tänker ju bara på hur länge jag har spelat in. Jag har spelat in i ungefär 30 minuter nu, men jag kom på att jag fixade ju massa grejer innan vi började köra. Och jag åkte och hämtade släpet, så ja, men... Det stämmer att den här rutten är inte så superlång. Det är bara att det känns som att den är väldigt lång när vi faktiskt gjorde saker innan vi började köra. Plus att vi hämtade godset också. Gjorde vi. Nu kan du masa dig iväg. Ja då. Och du också. Nej, vi gjorde ju massa grejer innan vi började köra. Oj, uppe på radaren och härjer. Så jädra rädd för att välta, så jag vågar typ inte köra så snabbt. Så jädra spännande när den lägger sig på två hjul. Nu har kameran dött här så. Och det innebär att vi har spelat in i 30 minuter. Kameran slår av sig efter 30 minuter. Som jag nämnt några gånger. Måste skaffa ny kabel så jag kan köra med Camlink igen. Då får jag inte det problemet. Min kabel har gått sönder. De där jädra mini-HDMI-serna, de pajar hela tiden. Ni som vet, ni vet. Det är riktiga pisskablar. En gång tror jag fan att jag ska kosta på. Annars brukar jag typ köpa en så här
Micro HDMI för kanske 20 spänn. Det kanske är därför de pajerar att jag kanske ska lägga på en 1000 kanske på en kabeljävel. Nej, 1000 spänn för en kabel. Får du lugna ner dig här. Bränna hela lönen på en kabel. Och just det, by the way, är det någon av er som ska till Elmia? Bisport Performance Custom Show eller vad fan heter. Jag ska dit i alla fall. Så är det någon av er som ska dit så nice. Jag ska dit på påskafton. På lördagen ska jag och min sambo och en polare dit och min syster. Ska dit och kolla läget. Kolla lite på påsksladden. Hoppas det går bra för Jim Olofsson. Vi håller på han alltså. Jim the one and only. Jajamensan. Paldisk. Nej, men ja. Det var länge sedan man var på något evenemang. Eller ja, länge sedan var det. Det var typ ett halvår sedan när vi var på Comic Con. Men Elmia har jag varit på 2 gånger. Nej. Bilsport på Elmia har jag varit på 2 gånger. Dreamhack är ju också på Elmia. Och det har jag varit ungefär 20 gånger. Men just på bilsport har jag bara varit på 2 gånger. Får se om jag tar med kameran. Filma lite. Det märker vi. Det är väl inte min första tanke faktiskt att åka dit för att filma, utan det är mer för att bara chilla. Men jag ska försöka komma ihåg kameran. Kanske filma någonting. Jag tycker att det är ganska kul att filma. Som ni troligtvis har förstått, ni som har följt mig ett tag. Det vore ju dumt om jag höll på med YouTube och inte tyckte om film. Bara en tanke sådär. Känns lite som att de går hand i hand, va? Med tanke på att YouTube är en videoplattform. Så jävla skönt i de här länderna att man får köra 90. Men det ökar även risken för att jag ska välta. Här ska vi ner och jag tänker fan inte ligga 90 i nedförsbacken. Då kan man ju räkna med att jag välter. Nej, men det här blir en liten extra lång video. Med tanke på att det var länge sedan vi gjorde en djurtruck. Som nästan ut som Västerås. Vi åker ner ifrån Erikslund. Nej, men det var ju ganska länge sedan vi gjorde en djurtruck. Så jag tänker att då bidrar vi med en liten extra lång video. Långt är det kvar det. 2 timmar och 54 minuter tills vi är framme vid vår destination. Så får vi väl tillägga att det är lite båtfärd också. Det känns som att vi borde. Borde väl komma fram till båten snart. Skönt det här med lite bättre motor. Men där betalade vi våran månadsbetalning på vårt lån in-game. Det var ingen böter i alla fall. Och det tycker vi om. Så vi har bara 10 000. Men vi gjorde väldigt mycket uppdateringar där i början. Här ska vi ner. Japp. Jag åkte inte fel för en gångs skull. Här brukar det vara min specialitet. Var duktig på det där med att åka fel. Brukar jag vara. Hapsalu. Det är nästan finsk. Men vi är inte i Finland längre. Vi är i Estland. Estlandia. Eller ska vi åka båt? Det kanske är en bro över till den där ön. Det var inte så jävla långt. Ingen aning.
ingen aning. Som sagt, det här blir en väldigt lång video. Men många av er tycker om det alltså. Så det är nice. Eller ja, jag vet ju inte hur lång videon blir, för jag kommer ju klippa i början, men... Det blir en lång inspelning kan jag säga. Ska vi lyckas med det här utan att smälla? Oj, oj. Lägg upp. Jag får lägga upp. På den här lilla vägen. De är goa i Estland. Det ser nästan svenskt ut. Nästan så. Typ Småland. Skulle jag säga att det här påminner om. De småländska skogarna och fälten. Jävlar. De tycker alltså att jag ska ligga 90 i den här kurvan. Skit på vägen. Man bara kastar skräp på vägen. Helvete. Kan man inte hålla på? Pernu Macond. Överfartkamera. Ja, vi kör inte för fort. Vilken ful fartkamera om det är den till höger. Det är en sko. Kunde varit en fartkamera. Kanske var inbyggd i ett sko. Who knows? Jag har aldrig varit i Estland. Jo, jag har varit i Estland, men jag har inte kört bil i Estland. Och det var typ 20 år sedan jag var i Estland. Var typ, ja, men det måste vara ungefär 20 år sedan. Estland. Man åkte ju bort, vet du. Färja till Estland. Det var något år vi klev av också. Eller någon gång vi klev av i Estland. Tittade runt lite. Här har vi färjan. Jag sa att det skulle vara en färja. Här tänker jag då fan inte ligga 90. Ja, det var 30. Tänkt ligga 90 i den där kurvan. Jo, senare Sverker. Och bilen går bra, eller? Jaha. Den första gången jag är med om att man kommer fram till en hamn där det är kö. Åker vi och ställer oss här i personbilskön, känns det som. Nej, det kommer en buss bakom mig här. Ska han åka, eller? Eller ska han stå här? Jaha, du, vi gör så här. Det är hela dagen på mig. Ska stå där och chilla, vet du. Det har vi inte tid med. Här har vi en bom, den såg jag knappt. Tjena, skit på dig. Det här var ingen kaxig färja det här inte. Jävlar vilken... Oj, jävlar. Slår sönder lastbilen och åker på båten. Kanske skulle ta det lite lugnt. Då drar vi till den här lilla jädra ön som vi ska till då. 30 minuter båtfärd. Ingen uppkäftig båt. Nu tar vi det lugnt när vi åker av här. Jävlar. Skador på släp. Jag tror den där båten är lite buggad, för det där gick inte fort. Båten vågar inte jag åka igen. Fan. Ja, ja. Det var inte tillräckligt mycket skador i alla fall. För att jag tror godset har klarat sig i alla fall. Ja, precis. Det är huvudsaken. Och det är inte så mycket skador så att det ska
förstöra någonting, så att säga. Vi behöver inte pröjsa verkstadsavgift i alla fall. Så pass lite skador är det. Kängru? What the fuck? Har du en bild på en kängru? What the fuck? Well, that's weird. Har vi hamnat? Vad är det här för ö? Är det lilla Australien? Vad är frågan om? I varje fall köra 90, men det är väl estländska regler. Hajkul upp. Surmadal. Han var inte gasglad han framför mig i alla fall. Inte riktigt. 22 minuter. Jag har spelat in i typ 42 minuter nu. Jära. Jära. Jag skiter i. Det här är jävligt dumt. Köra om där. Såg ingenting, för det var en kurva. Ska man inte köra om? Men vem är du? Bestämmer när jag ska köra om? I don't know. Me do not know. Ser destination på kartan. Vi har inte skadat gods, så vi har inte fått en enda böter. GG. Peppa, peppa, ta i trä så kommer vi klara det här. GG. Like a boss. Rimmi. Arensburg. Never heard about it. Okej. Backa in där. Nej tack. Som sagt, backa, det är min ärkefin. Så var det bara här runt hörnet. Ja. Japp. Nej, vart det för långt fram. Standard. Så. Stänger av motorn. Boom! Jävlar, helt slut i ryggen. 130 000. Vi går upp i level 9. Boom! Då har vi... Ja, just det. Frågan är, ska vi ta...